در مطب دکتر. هوس لکارن. هوس لکارن. من وقت دکتر دارم. یا هار ان لکارتید. یا هار ان لکارتید. من ساعت ده وقت دکتر دارم. یا هار ان لکارتید کلوکان تیو. یا هار ان لکارتید کلوکان تیو. اسم شما چیست؟ هور وار نامنت. هور وار نامنت. لطفاً در اتاق انتظار تشریف داشته باشید. Varsågod och ta plats i väntrummet. Varsågod och ta plats i väntrummet. Doktor alan mi ayad. Doktorn kommer snart. Doktorn kommer snart. Bime koja hastid? Var är ni försäkrad? Var är ni försäkrad? چه کار می توانم برای شما انجام دهم؟ Vad kan jag göra för er? Vad kan jag göra för er? Dard darid? Har ni smärtor? Har ni smärtor? کجا درد می کند؟ Var gör det ont? Var gör det ont? من همیشه کمر درد دارم. Jag har alltid ont i ryggen. Jag har alltid ont i ryggen. من اغلب سردرد دارم. Jag har ofta huvudvärk. Jag har ofta huvudvärk. من گاهی اوقات شکم درد دارم. Jag har ont i magen ibland. Jag har ont i magen ibland. لطفاً لباس بالاتنه خود را در بیاورید. Ta av er på överkroppen, tack. Ta av er på överkroppen, tack. لطفاً روی تخت دراز بکشید. Var snäll och lägg er på britsen. Var snäll och lägg er på britsen. فشار خون شما خوب است. Blodtrycket är normalt. Blodtrycket är normalt. Man gick ampul bara ett år min evisam. Jag ger er en spruta. Jag ger er en spruta. Man bara ett år gors min evisam. Jag ger er tabletter. Jag ger er tabletter. من یک نسخه برای داروخانه به شما میدهم. Jag ger er ett recept för apoteket. Jag ger er ett recept för apoteket.